Har du någon gång insett att andra har en helt annan bild av min förort än vad jag? Ja, det, men det förstår man. Det får man när man pratar med vad folk i Varberg, folk i klubbar som är lite utanför. När man snackar om Malmö. Typ, de förknippar hela Malmö med att det ska vara lite säkert att vara där. Jag har till och med hört någon som sagt, oh, du är inte som de andra. Vilka andra? Vad snackar de om? Du är helt snäll, helt glad. Vad ska de andra vara? Djur, eller? Så de här grejerna, typ, du är inte som de andra. Ja, men de har en bild på hur andra ska vara. Jag har inte förstått den bilden. I Malmöförorten Holma är det första man slås av den karaktäristiska gatukonsten. När det kommer till fotbollen finns det andra, betydligt mer framstående förorter, men kanske kan det bli ändring på det. Härifrån kommer en av allsvenskans målfarligaste spelare, 23-åriga Astrid Selmani. Den här gården är sjukt, hur länge sedan man var här. Jag har många minnen. Jag är uppväxt här, det är 50 våningen. Här i den här trappan här. Du ser de bänkarna där, exakt där borta. Det var exakt de vi körde 2-2. De är lite snäga, så du är tvungen att dribbla din gubbe och komma förbi. Och de är ganska små, så du kan inte skjuta från var som helst. Och du spelade tills lamporna släcktes. Ja. Det var natt, du kunde bara höra olika röster härifrån. Astrid, Mohammed, Ali, du bara hörde olika namn. Och då man visste, det var som att du ska hem. Det är någonting som har verkligen format mitt liv också. Jag ska vinna här, jag ville vinna. Förlorade jag var arg. Mm. Jag vände läget till nästa dag, jag satt hemma. Nästa dag, jag ska visa. Jag gick och knackade på hans dörr. Hej, kom ut, vi ska mötas. Du vann mig igår, jag måste möta dig. Kom ut. Så det var mycket sånt, man triggade igång varandra. Men det är också, jag säger allting med skoj. Jag bryr mig inte om folk. Men jag kan stå och snacka med honom om någonting helt annat. Sen kommer en boll, boom, smälla på honom. Så vi kan vara vänner igen, sen boom. Så det är, jag har inga bad feelings om de tacklar mig bakifrån. För att skada mig, jag bryr mig inte. Jag give me five, nästa gång kommer jag hoppa dig. Det är åt båda håll liksom. Ja, jag har aldrig gillat det när man klagar att man får smäll. Spela fotboll, du kommer få smäll. Köp läget. Så jag är klar, du ska inte gå in för att sparka ner någon. Men bollen är där. Så länge bollen är där kommer jag göra allting för att ta bollen. Så om det kommer en fot med, det får domaren ta. Så det är olika, det är samma sak här. Det var inte så att jag fick frispark här heller. Det värsta var när du hade en målvakt som ställde sig så. Det gick inte. Men jag var tvungen att ta bort den regeln snabbt. Nej, här var det 2-2 här. Och jag spelade alltid med 3-4 år äldre. Jag var ganska liten som barn. Ja, du kan ta bollen från mig. Det var helt omöjligt. Men sen hände något. Du blir inte den spelaren. Jag blir inte den spelaren. För att? Det fanns folk som först och främst sa att du måste börja släppa bollen. Du kan inte göra allt själv. Sluta dribbla. Mycket sånt där börjar komma in. Och då man tänkte, jag gör det med vännerna. Jag kommer alltid förbi. På när jag kommer till matcher, folk blir sura på mig. Föräldrar satt på kanten. Han släpper aldrig bollen. Vad är det för spelare? Han bara dribblar. Så när jag var liten, här, jag kände mig fri. Jag kom till träningen. Jag känner som du är i fängelse. Du får inte ut ens 10% av din kapacitet. Det här är skolan, eller? Det här är skolan. Jag gick förskolan och ettan, tvåan gick jag här. Så efter skolan så hängde jag alltid här. Hur var du som ung då? Jag pratade mycket. Det var min största grej. Alltså, jag bråkade aldrig, tjafsade, alltså, stod aldrig. Det var inte min. Alltså, jag var med att jag pratade jättemycket. För jag ser livet som bara, alltså, det är bara, du ska bara ha roligt. Så för mig, inför match, det är folk kanske sitter med sina hörlurar och är fullt koncentrerade. Jag kan gå runt och sätta på musik, jag kan dansa, jag kan skratta. Fram tills att vi går ut uppvärmning och kommer tillbaka in. När vi kommer in efter uppvärmning, då stänger jag av och slår om igen. Så att alla känner sig på bra humör. Så det handlar bara om det. Men det är väl den du är kanske? Ja, det är det jag är. Jag gillar att skratta. Vad är det? Bra. Så själv? Men här, jag spelar med han här på gården. Han är. Han kan förklara. Hur var jag när jag var liten? Dribbler. Ingen passningsknapp.
Han var ensam i laget. Det var ingen annan med honom. Men han lyckades ofta, det kan jag inte ta ifrån honom. Den lampan funkar aldrig. Och så hörde man alltid ljud. Eller så inbillar man sig. Men folk sa ju att det var någon person som bodde här inne. Ja, så spred de riktigt om att någon bor där och Anna. Så man ställer sig vid den stolpen där, man ställer sig så, man håller på att springa förbi den här ytan. Här jag spelade fotboll första gången. VVK, minns du? VVK, ja. Jag minns att jag kom den gången med vanliga byxor, t-shirt, folk kom med grusskor, kostymskor, vanliga skor. Det var, ja. Vad folk hade. Vad minns du av Astrid som ung? Det var direkt glädje att se honom, för att han tittade inte ner på någon. Han visade alltid, ville, såg man att någon var lite sämre, han lyfte den, kom igen. Jag kom ihåg, typ, för mig så var det att jag var ett steg före honom och han var en division under mig. Men nu är det ombytta roller, för ja, som sagt, han har inte gett upp ju. Så han har alltid haft en bra mentalitet när det gäller fotbollen. Han beskrivs som en ständig kämpe, men i Astrid Selmanis karriär finns också ett hinder större än andra. Vid 10 års ålder börjar han spela i Malmö FF och ser sig själv som något av en stjärna i laget. 2 år senare blir han antagen till Malmö idrottsgrundskola, men där drömmar ska födas slocknar allt. Jag drog korsbandet som 13-åring i Danmark i en turnering. Därefter så gick jag på möte med 2 ledare i Malmö FF som sa till mig mer eller mindre: jag tror faktiskt inte att du kan komma tillbaka efter detta. Jag tror inte att du kommer kunna spela fotboll igen. Och just de orden att du inte kommer kunna spela fotboll igen, det tog hårt. Och jag minns att jag skulle gå hem och bara grät. Och sen i den vevan så gick skolan knackigt och de ville slänga ut mig därifrån också. Det var här alla ville gå, alla som höll på yttersta eliten med sina sporter, tennis, fotboll, allting. Det är slående när det är till Malmö stad. Du ser, det är precis här. Det här gick man skolan, där spelar man fotboll och så har du stadion. Så det är svårt att inte förknippas med Malmö FF. Det var så länge sen. Hur är det? Hur det var? Själv? Det var bra. Jag har växt upp. Han är verkligen på gränsen till att bli utslängd från skolan. Till slut är det hans pappas envishet och läraren Pernilla Gundersen som räddar honom från att kastas ut. 10 år senare är han tillbaka på platsen som bara ett vägskäl. Jag fick hjälp av Pernilla. Hon började hjälpa mig med skolan, grejer, alltså med att få upp läxorna. För jag var inte så bra i skolan för som ung, från Malmö, förorten, jag ska bli proffs. Vad ska jag göra i skolan till? Skitsamma. Så hon fick mig att få den. Hallå, vad händer om du slutar fotboll? Man såg ju Astrids stora hjärta redan när han var 12 år. Han visste inte riktigt hur han skulle hantera saker. Men att få en kille där man säger, om du lyssnar på mig till 100%, så kommer jag hjälpa dig med 1000%. Var det en knäckt kille du såg då? Ja, det var det. Dels drömmarna om att få spela i MFF som kanske försvann just då. Det är ju liksom ingenting egentligen, kanske en 13-14-åring. Det behöver man inte drömma om då, men just då går ju allting i stöpet och då är det rätt tufft. Då tror man ju nästan att jag kommer aldrig spela fotboll igen. Och då blev det ju en stökig skolgång också. Det var svårt att klara av allting för honom. Kan du förstå varför han säger att varför det är just dig han tackar? Om inte jag hade stått på mig och stridit för honom att vi kommer att klara denna killen, han kommer att lyckas. Så hade han nog inte gått kvar på vår skola, och var hade han gått då? Vem hade tagit hand om honom då? Där tycker jag man har som skola och även som idrottsförening, man har ett samhällsansvar att de här måste vi värna om och ta hand om. Stödet han en gång fick vill han nu själv ge andra. Vart ska vi nu då? Vi ska till en förening där jag, mina bröder och en kompis har startat för att hjälpa ungdomar att komma lätta in i föreningsliv utan att betala själva så mycket pengar som man behövde när man var liten. Så vi ger dem bara en knuff in i samhället. Känner du själv att du hade behövt det när du var in? Ja, verkligen. Hade jag haft den här stödet som
vi ger de här ungdomarna. Det har varit underbart. Allt bra? Ja, själv. Bra, bra. Hej. Ja, vad är det? Allt bra? Ja, bra. Vi kan gå in här. Det är egentligen en ateljé så här. De får göra vad de vill. De bara målar. Bara sprid. Kärlek. Folk skriver Malmö FF, folk skriver sina namn, bror. Ingen Varberg än? Nej, inte än. PlayStation Room. Bara så de kan hänga, alltså de inte behöver hänga med kanske utanför på gårdar och sånt, och utanför centrum. Kom hit, sätta dig, chilla. Mm. Det bästa är med allting, de tar hand om allt själv. De städar. Är det någonting de vill ändra på, det är själv de som ändrar på det. De har styrelsemöte. Det är de som driver detta. Mm. Vi är bara här för att hjälpa dem. Här inne är biorummet. Här inne sänder de mina matcher. Och då är det bara fullt här. Folk sitter på varandra, hänger. Och här har du 100 experter, alla kan fotboll. Här har vi de två som håller också i själva föreningen. Tjena. Min storebror Ardian och Ibrahim. De sköter egentligen allting. Medan jag inte är i Malmö så är det de här två som gör allting. Här har vi kiosken och det är ungdomarna som tar hand om kiosken själva också. De köper in, de säljer, de gör allt. Det är för att de ska lära sig att det här med ekonomi och allting. Grejen är att de ska känna sig att de äger detta. Här lagar de mat. Pannkakor. De ska baka idag. De ska kolla på film. Det är fredag. Kvällsmys. Det känns som innan nu att vi gör musik. Så har vi fixat en studio till dem. Tjur grabbar. Tjena. Vi har kanske inte de bästa artisterna. Men alla gör sin grej. Det är min storebror Elbasan. Som är en av de ledarna. De har alltid varit den som egentligen varit ärlig mot mig i fotbollen. Många bröder egentligen kan vara partiska och säga att du är bäst och sånt. Han är mer att han säger till mig ärligt, får sms innan match på vad jag ska tänka på. Får sms halvtid. Så man kan se, om man kan se på de kamerorna som finns i omklädningsrummet så går det första som händer när jag går in i omklädningsrummet. Hur den matchen är, går in och kollar telefonen direkt. Trycker på hans sms, läser vad som står där. Det kan vara från att vakna upp, du skit, till att kom igen, det här fortsätter, det här du har det. Det är mycket att vi pushar varandra, vi hjälper varandra. Vi kritiserar varandra. Vi är väldigt, jag tror Fassan är den som är mest partisk för allihopa. Men vi andra gentemot varandra är opartiska. Om den ena försöker ge vika ner sig och säga, vad håller du på med? Upp med huvudet, du kan detta, kör på. Det finns andra fotbollslag. Det behöver inte vara via största laget i Sverige där du ska lyckas. Det kan vara via de minsta. Och det har du visat. Alla mina bröder har betytt mycket för mig. Och vi stöttar varandra i allt vi gör. Och just nu, alla bakom mig, vad jag än gör. Väljer jag sluta fotboll idag så kommer de här stå bakom mig och säga okej, sluta fotboll. Och nu försöker vi tillsammans som bröder och vänner kunna skapa ett stöd för andra ungdomar. Jag har turen att jag har mina bröder. Det finns folk som inte har turen, kanske har bröder. Föräldrar kanske. Så vi försöker vara stöden till dem. Så det är det. Jag har lärt mig mycket, men jag vill också lära vidare till folk. Att de ska förstå att det finns människor som går igenom tuffa grejer. Man ska inte döma allt för lätt.